Det kallas BBIV. Och det är musikskolan nämligen ur Vavnon. Jag hade vi för att klappa för dem och bjuda dem hjärtligt välkommen. Thank you.
Velkommen i Country Blues Festivalen. Vid eida BBIV, eller BBIV, som stilling for the best band in the world. Ja. Yeah. That's us. Ja, det der var kom. Thank you.
Jo, skal vi tusen deg. Vi vil ha sånt med spørsmål.